Hej allå allesammans, där är Johan. David. Och välkomna till ännu ett Moxplays Minecraft-avsnitt. Ni ser oss här på ett, kanske inte helt obekant ställe. Det var här vi, kom ihåg, vi grävde en kanal. Och det här är vår båt. Den har faktiskt gjort ett par resor nu. Den har till och med gått på grund. Eller vad man ska kalla det. Där borta, så av den anledningen kan vi inte köra bort den dit. Men, här hade vi tänkt bygga en vetfarm. Så vi har varit borta. Vi tog med oss båten bort till en öken, lite längre bort. Och så har vi skaffat sandstone och sand. Och jag kan ta er över dit någon annan gång och visa det. Jag är säker på att ni kommer få se det förr eller senare. Så. Vi har då börjat på en vetefarm. Det här är en rätt gammal design. Vi har gjort den här innan, menar jag med det. Och ifall... Ja, den funkar väldigt bra. Jag tycker den är rätt snygg. Kan jag få ha iron bars? Och lite ja. Så jag kan förklara lite hur den går till. Dina crops, vad det nu är, vete eller... potatis eller morötter kommer växa här. För att se till så att de har vatten har man vattenkanaler här. Sen har man vatten här uppe. Vänta. Här uppe kommer vatten att ligga. Så vi måste bygga upp den kanten också. Där bak. Men ja, så vatten kommer att ligga här. Pistonen kommer att vara upphöjda så att vattnet inte kommer ut. Så jag tänker som att pistonen är här. Så kommer de inte ut hit här igenom. Sen vad man gör när man vill skörda. Fäller ner pistonen. Vattnet kommer då att börja flöda ut hit. Ner här. Därför kan du inte ha någonting som växer här. För det kommer bara förstöras och du kommer inte få... någonting av det. Sen kommer det rinna ända ut hit ner i en liten ränna. Så det är så det kommer gå till. David, du vet det här kommer bli jätteineffektivt ifall du sätter det så här. Vadå? Ifall du har slabs på kanterna för seeds och sånt kommer fastna där. Kommer det? Mm. Kommer det? Ja. Jag är rätt säker på det. Så. Sen. Vet jag inte riktigt hur vi ska köra wiring här. För i så fall skulle man behöva köra. För man kan inte köra så här va. Det var ett tag som vi gjorde någonting med vanilla saker. Nej, se det funkar inte. Du kan ju. Sätta redstone torches in. Ja. Men det är dyrt. Nej, det är dyrare än annars. Hur är det annars tänkt att göra? Nej, ingen aning. Så den här designen har vi faktiskt gjort on camera. En annan gång. I en serie som... den var en SMP Let's Play. Vi hade en co-op. Blev inte så jättemånga avsnitt av den. Inte som den här serien som är nu uppe i 160-70 avsnitt någonting. Så... Men vi gjorde i alla fall den där. Så ifall ni vill kolla på exakt hur vi gjorde det då så kan ni också kolla på den videon. Men nu till nuet. Och det här som ska kopplas upp. Men för då kan man kan inte göra så här heller väl. Vi kan inte powera dem.
Nej, torches kan du powera så. Nej. Hur ska vi då powera det? Kan du hämta lite cobblestone? Jag har cobblestone på mig. Byt ut då... torcherna står mot cobblestone. Okej. Okay. Då blir det... Det är verkligen ut som ett eget. Du menar redstone-torcherna, eller? Vad snackar du om? Du menar att jag ska sätta det här? Nej. Vad händer det? Ja. Sure. Det är liksom mer ut som att... Så... Ja. Det här är... av våra första builds servern. Jag hoppas att det löser sig. Men hur gör vi detta? Vi kan för ja. Klart. Vi kan köra repeaters. Ja, jag vet, men jag försöker liksom undvika det. För vi har bara en, vi har inte så mycket redstone kvar. Mycket. Vi har en och en halv stack eller mindre än. Men jag kan göra det. Nej, jag vet inte vad vi ska göra. Inga problem. Ja, då gör jag det. Japp. Då fixar vi det. Så under tiden kan vi se upp. Kanalen har då alltså kommit över. Vi har grävt igenom här. Så man kan ta sig igenom här. Ut in i vår lilla hamn. Eller stenplatta. Och problemet vi har här är att det är sten här, så man kan inte parkera båten här. Så vi måste ersätta botten med sand. Eller jord för den delen skulle också fungera. Men som tur är, här så har jag smält upp en liten... del sten. Och så ska vi se. Sådär. Och så, repeaters. Fast jag kommer nog behöva lite fler. Vi kommer antagligen behöva förlänga signalen. Lite grann i alla fall. Så. Kan du sova? Ja, vänta. Du får säga till dem, David. Nej, men det kan du göra medan du sover. De är så snälla och rara, oftast i alla fall. David, logga. Nej. David! Ja, där var jag, AFK. Ja, då kan vi inte sova. Nej, så livar han. Nej. Det var sanden som livar. Nej. Så. Så, gud.
Ja, din powerbåge. Ja, min powerbåge. Nej, du vet inte om en annan powerbåge. Japp, antagligen. Okej. Okay. Så. Vi behöver komma in efter redstone. För det är någonting jag faktiskt gjort. Ifall ni ser så har jag full iron armor. Jag har en iron pickaxe, jag har ett iron sword. Jag, Alex och David, vi var nere i 2-3 timmar igår kväll och minade. Och vi hittade diamonds. Så vi gjorde en turtle och så minade vi lite obsidian. Och ja, har du, vi fick en hel del iron. Va? Har du mer cobblestone? 4 bitar. Jag hämtar. Jag tänkte sen vi kan täcka upp överallt på sidorna så det blir som en jordkulle. Vill du att jag ska ha repeatna här då eller vill du ha dem på insidan? Nej, på insidan. Okej. Okay. Du ska hämta cobblestone. Hur tar man sig in? Där borta. Men jag ska hämta cobblestone. Okej. Okay. Men Johan, jag hämtar cobblestone. Ja, men jag sätter där du har. Mm. Och så hade jag 4 bitar. Så. Och sen så kommer det då såklart gå redstone här. Och in hit. Och så kan vi avaktivera alla pistons när vi så behagar. Så. Ja. Sen gäller det att plantera och sätta ut vattnet. Och sen kan vi nog börja köra igång den här grejen. Så jag gör ett kort litet klipp här och så är vi strax tillbaka. Okej, vi är tillbaka. Vi har satt ut alla repeaters. Ni kan se här. Jag tror inte vi har kommit tillräckligt med redstone för detta dock. Det där är all redstone vi har. Har vi, är det? Jag tror det. Vi kan ha någon kvar. Jag hade för mig att jag tog all. Sen. Ifall du sticker tillbaka kan du ta med dig seeds. Då. Mm. Hur många vi har. Så sen. Ja. Sen vad vi behöver göra. Att, vi behöver stå och hoa igenom allting så här. Och bara för att demonstrera. Det funkar att ha det så här. Det kommer faktiskt att nå ut. Ända hit som ni kan se. Den nådde dit och det kommer nå hit också. Vatten når 4 blocks från sin source. Så 1, 2, 3, 4. Och 1, 2, 3, 4. Så. Väldigt enkel design. Lätt att expandera. Jag hade en repeater. Ja, från den här grejen vi bor i. Vad heter det? Jungle. Ja, fort. Ja, jungle fort. Mm. Men planen är att det här ska ge oss jättemycket fina grejer. Yes. För vi, som ni kanske har märkt eller inte märkt, så det här är egentligen all förra vi har. De här morötterna jag har på mig, David har på sig någon, jag har en rotten flesh och ett spider eye. Sen är det slut. Sen har vi ingenting mer. Och den enda farmen vi har är vår lilla fyttiga vetefarm som vi nu har utökat med morötter. Och den... Den räcker liksom inte riktigt. Fick du det uppkopplat? Har du så att du kan koppla upp denna sektionen också? Nej. Inte? Okej. Okay. Det var ju synd. Seeds. Ja, men kan du sluta spaken? Ja.
spak. Fint block där. Och sen behöver vi, David, vi behöver bygga upp här sen också. Här på baksidan. Ja. Kan jag göra det med mina vanliga sensorblocks eller ska jag ha sån smooth? Jag vet inte, jag tror inte ens vi ska sensorblock där. Nej. Vad tror du då? Ja, de här då. Men shit. Och sen vad jag kan göra är att jag kan gräva ett litet hål. Lägga min lava där. Så. Och som tur, detta är skitbra för vi har en kanal här. Fylld med vatten. Så det är bara att... Men det kommer ju rinna ut där annars, ja. Och sen, du vet David, förra gången. Då hade vi... Du får gärna i så fall sätta ett block här också. Jag gör det. Sen fyller vi bara i här. Och så har vi en infinite source. Oj, jag missplacerade. Du tog från kanten. Wow, det var smart. Va? Var ränner du ifrån? Nej, vi måste sätta en sfär. Ah, där. Så. Oj, vad okay. Kropp är större. Okej. Så, ifall jag nu ska vi, jag vet inte, vi kanske får farma denna lite och så hoppas vi att vi kan visa upp den i sin stora prakt. Vi kommer också att spegelvända den så att vi har en likadan på andra sidan. Och så kanske vi kan visa upp den exakt hur den fungerar lite bättre i nästa avsnitt. Så tack för att ni tittade. Hoppas att ni tittar nästa gång då vi kommer visa upp denna exakt hur den fungerar och ja, hur den ser ut när den är helt fullvuxen. Så, tack för att ni tittat. Hoppas att ses nästa gång. Hej då!